Hjärtligt välkomna! Sparpodden avsnitt 261 med mig Alexander. Och Jocke Bornold. Grymt! Ny vecka, nya möjligheter. Ja, eh, absolut. Det är så man alltid borde inleda en podd, tänker jag. Ett sjukt flummig inledning på den här eh, poddtiden. Ja. Det är få som vet, för det är ju innan vi går live, mm. men det tar ju oss mellan en halvtimme till eh, 50 minuter och vässa oss inför ett sånt här. Ja, och det är ibland så otroligt flummigt. Idag ja. har det varit extremt flummigt. Men det är det som också gör det väldigt kul. Jag tror att vi får ut, eller det är ju väldigt kul, men jag hoppas att vi får ut någonting, Vi skapar någon dynamik i det där. Ja, jag, kanske. Jag, jag målar upp i alla fall någon bild av att vi... vi att vi blir, blir bättre av exakt, det. Exakt. Jag tänker mig att vi liksom blir mer samsynta i någonting. Jag tror inte att du som lyssnar nödvändigtvis håller med om det. Nej, men, så kan det vara. Så, så jobbar vi i alla fall. Det är våran kreativa, Metodik ja, för att det kan producera. Det kan säga. Men den här podden är lite av en podd i självreflekterande anda. Vi får ju väldigt mycket frågor mm. om hur vi personligen gör för att läsa på, mm. för att vässa oss. Både som, nu är vi sådana som pratar och tycker till om det, men också hur vi är som investerare. Och vad vi gör för att bli, ja. kort och gott, bättre investerare. Så att vi ska reflektera lite över det. Jag hoppas att vi ska kunna få ut lite bra nuggets för er som lyssnade. Jag tänkte ju säga, de som inte gillar när det blir flummigt i Sparpodden kan ju stänga av <laughs> nu. Nej, Nej, kvar. Stäng av efter sen. Absolut. Uh, men vi gör så vi hoppar in i det. Uh, jag jag förberedde några frågor, för jag tänkte att vi ska ha någonting att cirkulera kring. Mm. Jag vet att när vi klickar på play så brukar vi båda köra på bara. Mm. Så vi får väl se vart det landar. Spännande. Men, Både du och jag, vi har ju investeringar som en hobby. Nu mm. talar jag för mig själv, men jag vet att ja, du också... Ja, är det Absolut. Eh, och, och, uh, vi har ju någonstans... Eh, själva hobbyn kom ju före yrket. Så mm. kan man ju säga. Mm. Eh, man fick upp intresset för börsinvesteringar, aktier, i synnerhet för oss båda skulle jag väl tro. Eh, eller? Ja, ja, absolut. Jobbet blev mer bara en följd av intresset, tror jag. Ja. Eh, och Det är ju väldigt eh, skönt, tycker jag, att ha det både som jobb och hobby, om man får kalla det för det. Mm. Uh, för vi lägger väldigt mycket tid på det. Man hade Så inte orkat annars. Nej. Om man inte fann det här väldigt intressant. Och Det jag tycker är otroligt mm. intressant, varför man aldrig kan sluta med det, det är för att du kan inte riktigt lära dig börsen helt och hållet. Den är lite av ett magiskt under. Mm. Du kan förstå och tämja den i viss mån, men du kan aldrig fullt ut lära dig vad som ska ske imorgon. Nej. Det finns alltid något form av element av överraskning. Ja. Något form av förnyelse som gör att det som funkar idag är inte är säkert att det funkar om fem år. Nej. För omständigheterna, ekonomin, rör sig. Mm. Vi får nya företag som blir nya storföretag. Och de gamla sipprar iväg så småningom. Och Sen reser de sig igen. Mycket kommer ju på nytt. Mm. Det har man ju någonstans lärt sig vid det här laget. Att det är... Hög grad av innovation, men det är också väldigt mycket gamla mänskliga, klassiska beteenden som mm. återkommer. Mm. Absolut. Hur ser du på det? Ja, men så är det ju. Sen är det också så att jag tror både du och jag är väldigt nyfikna. Mm. Och Det tror jag bottnar lite i varför man väljer aktier som hobby. Är... Dels är den här biten att man kan tjäna pengar på det förstås, men jag tror det är minst lika mycket nyfiken. Liksom att man vill lära sig mer om olika saker och då får man lära sig mer om det kan ju vara makroekonomi och där kommer in politik, eh, oljepris eller vad som helst. Det är alltid spännande, men du kan också samtidigt nästa dag grotta ner dig i en ny bransch eller ett bolag eller... Eh, det finns så mycket att läsa på. En ny Volvo-lastbil eller ja. hur funkar den här motorn? Eller man kan läsa på så oändligt mycket och man kan grotta ner sig i saker och få reda på saker som man annars aldrig hade gjort. Och, och någonstans så blir man ju väldigt allmänbildad av aktier. Det, det tycker jag fortfarande är väldigt väldigt kul. Men är de verkligen lika stora? Alltså drivkraften av att tjäna pengar och hela den här allmänbildningen? Påläsningen? Jag, jag vet inte svaret, men tjäna pengar är en viktig drivkraft för mig personligen. Ja. och Jag tycker inte man ska hymla med det. utan Nej, Hela absolut. börsen handlar ju om att skapa pengar. Ja. Ett, ett, ett aktiebolag för mig har som högsta syfte att vara vinstdrivande. Så nu börjar man experimentera med andra former av bolagstyper där man kanske inte alltid är vinstdrivande i slutändan. Mm. Men det är det i klassisk bemärkelse det har handlat om. Ja. Jag tycker att det är en viktig drivkraft. Sen får man ju mm. ha den med måtta. Det finns ju de som slukas av hela den där liksom pengafrågan. Ja. Men jag tycker att den är viktig och tycker att Absolut. man någonstans också ska vara ärlig för sig själv när man investerar. Att det är en viktig del. Absolut. Det är därför man gör det här, för man tror på det systemet. Absolut. Så är det ju. Jag är kapitalist. Ja. Jag, jag tror på det. Det är Så enkelt är det. Och Det har vi pratat lite emellanåt, eh, mellan alla sändningar, att det är ju en form av, inte religion, men det är en form av tro. Man behöver ha en tilltro till det systemet ja, om absolut. man nu investerar. Annars är det ju, blir det väldigt knepigt. Ja. Eh, absolut. Eh. Är det det bästa systemet då? Nej. Förmodligen inte. Vi har nog inte uppfunnit det bästa systemet. Kanske inte. Men det, är... men det är det bästa som fungerar just nu. Nej, men Det är viktigt. Jag tror jättemycket på det. Men, men då kan man liksom tratta ner. Ibland blir det så stort när man tänker så här, kapitalism, stora globala företag som bara äter upp och förstör och mm. eh, bränner resurser. Men, men, men man får tratta ner det. Så handlar det om att jag eh, som individ och investerare ska få ta del av den avkastning jag levererar. Mm. Eller som bolaget levererar? Ja, som i, i, blir i längden med är bolaget ja. bolagets ägare. Om jag är egenföretagare, så... Ja, men det, det handlar om äganderätt, eh, fri företagsamhet. Eh, allt det där som jag verkligen tror på jättemycket. Jag tror på det utifrån ett samhällsperspektiv också. Ur mitt egna perspektiv, ja, men jag tror att ett samhällsperspektiv Så är det superviktigt. Det är därför jag inte tror på kommunism. Jag tror inte på det jag tror aldrig det kommer lyckas. Eh, därför att, eh, ja, det, det kanske är flumigt men någonstans är det så, att när man alltid ser det kollektivets bästa, så får det alla samma sämre. Mm. Jag, jag tror verkligen på det. Eh, och jag är inte så... Historien har ju bevisat att det är ju svårt Absolut. att få igenom det. Kolla Kuba, kolla Kina, ja. kolla Ryssland. Men sen är det inte så här, tok, jag inte tokmarknadsliberal. Jag tycker också att för den friheten och för den möjligheten så får man betala någonting eh, för att få det. och Det är, får du göra i form av regleringar och skatt. Mm. Det är så du betalar. Eh, och eh, Där tycker jag det är bra om man kan skapa så att alla har den möjligheten. Jag tycker det är roligare om du lever på och tjäna pengar på det du skapar, gör av det eh, av det du själv som individ skapar eh, mer än att du har ärvt någonting. Till Jag är inte sådär, eh, så att, nu är vi inne på eh, ja, men, filosofi. Liksom. Men det är, det är mm. intressant att reflektera över för du ställs ju inför det här dilemmat, om vi nu får kalla det för det, eh, mm. hur fri marknad ska få vara. Ja. Alla vi ställs ju inför det som individer när vi investerar. Mm. Eh, och, och Det är ju klart att så här, under historiens gång så har pendeln svängt lite hur mm. liberal marknaden får vara. Ja. I vissa lägen så vill man avreglera väldigt mycket, släppa de här fria krafterna eller släppa krafterna fria. Mm. Problemet som uppstår då historiskt, det är att vi människor är olika drivna så att några kommer och har det enklare att nå toppen mm, absolut. och de kommer ansamla höga, st stora summor och högar med kapital. Uh, och Då behöver vi ha någon form av nersippringsprincip mm. som gör att ekonomin i sin helhet går framåt. Ja. För Om bara enskilda individer ansamlar alldeles för mycket då får vi extrema ojämställdheter. Och det är sällan bra. Absolut, och Därför tror jag att det inte finns liksom en generell lösning. och Det är därför Nej. vi har de här olika... Det är därför det är olika en Pågående debatt. vindar. Mm. Och, och ibland så har vi mer reglering, ibland har vi färre. och Det är kanske det som gör att samhället går framåt. Mm. någonstans. Att man inte... Att ha ett låst läge och tro på att så här ska det funka hela tiden... Jag tror inte på det. det är liksom, du måste ha... Eh, världen och samhället står inte still. Det behövs olika eh, regelverk eh, eller olika krafter som är olika starka beroende på hur samhället mår. Och vilket håller på väg åt. Ja, ja, men jag ser också det som en nödvändighet att vi har olika poler som för en konstant diskussion. Sen är det ju alltid lite bekymmersamt när det blir för extrema poler. Ja, men jag tror många, kanske som lyssnar här, som, som har en väldigt marknadsliberal syn. Och Det får man ju ha, mm. det tycker jag är okej. Okay. Men, men själv så är jag ganska mer mot mitten i sådana fall. Ja, men jag är nog också... Eller jag är generellt sett liberal, men jag är fullt medveten om att vi kan inte släppa marknaderna helt fria. För det, det, Jag ser inte att det skulle fungera heller. Det blir alldeles för fragilt. Det blir alldeles för skört system. Mm. Det kommer inte fungera eh, i sin helhet för alla parter. Nej. För det är också viktigt ur ekonomin i sin helhet att det blir någorlunda jämnt fördelat av resurser. Ja, det är det, det. Finns en... För annars så kommer vi inte... Liksom, det skapas revolutioner, det skapas osämja ja. och det slår ju tillbaka. Och då sjunker tillväxten. Ja, men så är det, det där är... Evigt. Ja, det är en evig sån här. Så vi behöver någon form av skatt för att det ska sippras ner. Uh, men för mycket så att det hämmar, ja, då stannar ju maskineriet upp också. Du visar ju alla lyssnarna dina gester här. Det är väldigt mycket gester här på Alexander. Då vet man att han är engagerad. Det är ja. så här, uh, man kan se, för vi lägger ut... Uh, på, på, Facebook. på Facebook? Youtube. Ni, ni ser gesterna. Youtube, Jocke. Youtube, för då, ja. Vad är skillnaden? <laughs> ah, sociala medier... gärna, gärna, gärna. Och på Spotify har vi podden också, numera. Det är faktiskt ett gäng lyssnare som har börjat uh, lyssna in där och uppskatta det. Ja, kul! Tydligen en populär plattform. Jag är en sån som inte använder Spotify. Just det, jag använder inte Spotify. Det är också ett filosofiskt, uh, filosofiskt uh, sätt att anamma livet. Ja. utan Spotify. Uh, ja. uh, to be fair, jag använder Youtube uh, Music som de har uh, släppt nu. Okay. Det är väl same, same but different. Men, du, du lyssnar ju inte på musik, erkänn. Jag lyssnar bara på mig själv när <laughs> jag resonerar kring... Nej då. Uh, men det är intressant. Det, det måste vara den här pågående debatten. Och vi ska tillbaka mm. till röda tråden. Mm. Uh, jag tror att vi är väl rörande överens. Det känns som att jag kanske är lite mer åt det liberala hållet. Mm. Uh, jag, jag vill nog ändå ha en tilltro till systemet, men jag samtidigt fattar att det här är inte det mest perfekta. Det finns uppenbarliga brister, men vi kommer nog aldrig hitta någonting perfekt. Nej, så är det. Och vi behöver som mänsklighet acceptera det där och ha den där pågående debatten mellan de olika sidorna ja. för att tillsammans lösa det. Svårt att säga också att, att den modellen vi haft i Sverige de senaste 70 åren har varit dålig. Nej, Eller den nordiska modellen. Som är då lite mer åt mitten? Ja, nästan lite åt vänster. om man ja. ska vara helt ärlig. I många ögon så, så är den ju så. Vi har en stor offentlig sektor, vi har ett stort skyddsnät. Men det är svårt att säga att det inte varit framgångsrikt. Även om det finns hela tiden saker att, mm. att förändra och förbättra, och saker som ibland totalt, totalt spårar ur. så, så ja, Tittar man på andra länder så måste man säga att det varit framgångsrikt. Men sen, är, det där, är den modellen framgångsrik nästa 50 år? Det, det är en annan fråga. Och det, det är inte helt säkert. Och Många tänker att det är antingen eller. Mm. Den tycker jag kan vara viktig att lyfta i ett sånt här parlamentariskt läge där det är totalstando, för vi tycks vara så polariserade. Jag menar, socialism funkar ju tillsammans med kapitalism. De är inte helt... Det, Nej. Så här, vi har ju inte, vi, eller vi har sällan... Liksom ett... En, en ideologisk eh, förhållningssätt. Nej. Utan det är ju pågående vindar. Sen när det kommer ut på extremerna, det är då det blir svårt att samföra det. Och Sen måste man ändå alltid komma ihåg att det är samma praktiska problem ja. som ska få en lösning. Liksom. Det, det, det är... Det är inte alltid man kan... Det, ibland är det tillfälligheter om det blir en... Vad som gör att en, en viss typ av politik kan jag känna blir ö, vänster eller höger. Det är ett problem och det ska lösas oftast. Ja. E, och, och, e, just nu så är man rätt dålig på att lösa problem. Min syn på det här, ja, det är ju ett ekonomiskt perspektiv. Vad är bäst för landet ekonomiskt? E, och för det gynnar våra bolag. Liksom. Mm. E, ja. Men vi får se. Och ur ett ekonomiskt perspektiv så är ju inte Liksom allt för hämmande skattesystem och allt för mycket fördelningspolitik bra. Nej. För företagen behöver ju vinstmedel för att kunna Absolut. innovera sig själva. Men samtidigt så ur det större perspektivet så behöver vi få med människorna vi behöver få behöver och samhället. Då kan vi ta det stort. Ett globalt problem är nu när all produktion, allt mer produktion blir eh, robotiserad. Mm. Eh, och Det är en process. men den, den har vi haft länge. Det är ju sedan Spinning Jenny och industriella revolutionen. Men att att, eh, vad, vad ska vi eh, jobba med, liksom? och framförallt hur ska vi tjäna pengar? Det är, ju intressant. Det är ju en jätteintressant fråga. Eh, om, om vi inte behöver ha de här tråkiga jobben, det är väl grymt? Det är väl mm. asbra? Men vad ska vi göra då, och hur ska vi fördela kakan? Liksom? Det kan man ju säga Som maxjägare kanske man ska vara lite orolig för det. Att, eh, bolags, bol är det så att vi behöver öka skatterna på bolagen, då? Eh, någon form av produktionsskatt? Och för det sen ska sippra ut till ja, precis. Ja. På något sätt måste man fördela om det där. Och blir det... det är så långt bort. Alltså, ja, det är har kul att om... tänka på. Det jag, är vet, roligt. jag vet. Och det vi kommer komma. Förr eller senare, men det kommer inte komma över en natt. Nej, nu står det? alla arbetslösa. Nej, det tror jag, om jag om inte. Vi kommer att jobba med andra grejer. Liksom. Men frågan är hur tar man betalt för dem? Och, så. Ja. och ska men... det vara helt ska då vara skattefritt att producera? Nu har vi moms när man köper och konsumerar mm. och sådär. Jag vet inte. Ja, men vi har ju utforskat och diskuterat lite kring sån här universalslönlösning, mm. Mm. Alltså att man ger en liten summa till alla invånare. Man testar sånt på lite olika ställen. Finland vill jag, vill jag minnas. Ja, Italien nu vill Italien. man ju det ja. Ja, då, då vill man göra det på hela landet till mm. och med. Jag tror det. Men ingen har ju ännu lyckats lista ut vad blir konsekvensen av det fullt Nej. ut. Så det är väldigt vågat att köra liksom hela landet direkt. Jag tror att vi kommer väl experimentera med sånt för att se, håller vi fortfarande en hög innovationsnivå? Är vi fortfarande glada och nöjda medborgare? Det är så Svårt att säga. Eller har vi det i Sverige i form av socialbidrag? Vi har ett enormt skyddsnät. Ja. Men nu är det inbakat i komplexa system. Ja. Ja, Just så att man måste fortfarande klättra lite för att få det, mm. vilket spelar tillbaka på grundläggande mänskliga drivkrafter av att vi måste jobba oss framåt. Vi kan inte bara sätta oss still, rulla tummar och, och, och läsa böcker. Utan vi måste, Det känns som att vi måste göra någonting. Ja. Vi måste känna någon meningsfullhet. Ja, men det är, det är nog viktigt. Och tar vi bort jobbet som är där du spenderar mest tid. Mm. Då blir det svårt. Ja, det är det det? Kolla på alla de här, Onkel Tom och Farbror Fri och allt vad de heter. De, de som lever ute i skogen. Ja, de jobbar ju ja. inte. Nej, och, de vill men... ju inte jobba heller. Nej. Och för lyssnarna som är lite... Jag är lite elak mot dem. De kanske, någon av dem kanske lyssnar. Ja, men det, så kan det mycket väl vara. De, det är klart de jobbar, det förstår jag också. Onkel Tom och, har du ju haft med i podden tidigare. Ja, jag skulle jättegärna bjuda in uh, Onkel Tom igen faktiskt. Ja. Det hade varit kul att, att följa upp hur det går. Men uh, han har ju flyttat ut till Småland och bor i en stuga där och uh, kämpar med att bli självförsörjande ja. tror jag. Jag följer honom lite på hans blogg ibland. Det här, Spännande, pratar, men. det här vi pratar om nu, det är ju människor som lever i den så kallade FIRE-rörelsen. Just Det eh, Och det har ju verkligen varit på agendan. Ja, det har det varit. På SVTs agenda. Ja. Eh, under de senaste veckorna. Vad veckerna. står FIRE för? FIRE står... Jag vill minnas att det är för Financial Independent Retire Early. Okej. Okay. Och Det handlar i andemening om att du vill ha så, så pass mycket kapital att du kan bryta dig fri från arbetslivet. Det är väl typ vad det handlar ja. om. Sen så är det olika vägar hur extremt man vill spara för att nå det där. Uh, man kanske vill jobba deltid men, och ha då liksom pengar över för att kunna möjliggöra det. det. Det är spännande ändå att det finns sådana rörelser. Mm. Och jag tycker att det är kul att de dyker upp, ja. men man behöver också vara lite vaksam. Som följare av det där. För Det kan ju lätt bli att man bara ser glamouren. Ja. Av att, wow, massa tid över. Sjukt trevligt. Ja. Uh, men det finns ju eventuella problem att komma tillbaka till arbetslivet om du sen vill börja jobba igen. Det är inte omöjligt på något sätt. Men det är en sån sak man behöver reflektera över. Pensionsinbetalningar försvinner uh, och de är ju en enormt stor del av din framtida lön. Mm. jobbar du Pension bygger ju på att du jobbar. Absolut. Jag, jag är lite såhär... Om man nu känner för det här på riktigt. Vi har ju inte pratat så mycket om, om det här egentligen. Det är för att min företrädare Günther han var kanske en mer företrädare för det. Han gjorde en intervju faktiskt, om det var i Dagens Industri. Ja, den var emot det. Eller, var emot ja. det, tror jag. Ja. Så att han, han har bytt sida. Vi har inte pratat så mycket om det. Men om man ska ha om man gillar det här, om man tänker, mm. och tänker passiva inkomster. Så att förlita, dig på passiva inkomster från, eh, att förlita dig på passiva inkomster från börsen är väldigt svettigt. Och Jag skulle säga att det krävs enormt mycket kapital för att känna sig trygg med det. Eh, skulle jag välja att gå den här vägen mm. så skulle jag nog gå mer och, och se, eh, till exempel köpa hyresfastigheter det är väldigt många genom åren som har ägt hyresfastigheter och levt det här livet, som mm. jag tror många vill ha. Det är en bättre väg att gå. Att hitta bra objekt där du kan få en, en, en passiv inkomst i form av hyresintäkter. för då vet du och det Folk vill, kommer att bo? Ja. ja, det är lättare att planera. och den, tror jag, den typen av liv är också betydligt tryggare. Man kan ha en aktieportfölj, men ska du verkligen leva det livet... Hyresfastighet, det är ett... Bra alternativ. Motargumentet fastigheter... blir ju att det kostar mycket mer. Du, kan ju... du har en annan möjlighet att finansiera det också. Ja, i och sig. Så att, eh, har du samlat ihop ett bra kapital så finns det nog en bra möjlighet. att göra det. Nu är det lite jobbigt då kanske att... Eh, Vid den här tiden hög värderingsnivå. Mm. Men, men den typen av eh, passiv inkomster passar mycket, mycket bättre om det nu inte är så att du är brutalt intresserad av aktiemarknaden. Jag lite svårt att förstå varför man väljer aktiemarknaden just när man vill leva den här typen av liv. Det finns inte... bättre svårt. alternativ. faktiskt. Ja, men jag, jag köper det med hyra, men den är så liten. Aktiemarknaden har ju också den här potentiella uppsidan. Mm. Man kan ju använda... Jag, jag ser verkligen... Alltså här, du, du räknar ju med avkastning. Här är mycket det mycket att man ska plocka ut ja. 4–5 per år. Ehm, och, och Det tror jag du uppnår betydligt lättare och tryggare på... Men det handlar om vilken startsumma eller vilken summa du behöver ah, ha. Äh, om du väl har sparat ihop den, det behöver du nog göra på börsen för att få en, en hävstång. Men när du väl kommer dit, när du ska leva ditt liv ja. som fri, så växla över till andra typer av passiva inkomster. Det skulle vara mitt råd. Faktiskt. Det är väldigt tufft att leva, därför att du kommer inte hinna spara ihop så mycket pengar som du vill, mm. sannolikt. Men, vilket gör att det är knapert. Men om då börsen faller liksom de här 30-40 procenten är det väldigt, väldigt tufft att leva på avkastningen. Eh, vilket kommer tvinga ut i arbetslivet. Tror jag. Och jag, jag köper den också. Men eh, ta då... Så här, jag, jag är med dig, men också lite mot dig. Mm. Får man vara? För hyresrätter, jag köper att det är en stabil intäktskälla för dig mm. som äger den. Eh, och Det är det man vill komma åt om man nu ja. ska bryta sig loss och vara finansiellt oberoende. Eh, eller finansiellt fri. Just det. Och varför man då räknar med aktieportföljen, därför där kan du hitta aktier med en direktavkastning på en 6-7 Så du kanske det räcker med en portfölj på 3 miljoner. Mm. Och lever du då relativt knapert, det är inte liksom supersnålt, men lite mer liksom vanligt så kan du säkert komma undan. Jag, för, jag förstår ju din poäng. Haken med det där är portföljen är värd 3 miljoner idag. Mm. Den är inte värd 3 miljoner efter ett börsfall på 50 procent. Mm. It's obvious. Uh, och Den kanske många missar att räkna med? Man ser uh, bara den här det är mer, uppgången. Jag, jag tror att man kanske räknar med det, men jag tror inte att man inser hur stressande det är. Nej, uh, för det finns ju andra faktorer också. Uh, det, det är Stressen är av att det går ner. Det är nog det jag är orolig för. Att när det väl händer. Och, och, men då har jag levt med en pappa som varit ganska beroende av mm. uh, avkastning från börsen uh, och haft det som en stor inkomstkälla under, under många år. Uh, alltså du är ju lite kantad av det? Ja, uh, det är jag. Jag vet hur tufft det kan bli. Liksom. Uh, mentalt? Mentalt. Slås du om ja. rätt mycket. Men min poäng är, för de där tre miljonerna, du får ju inte så där galet mycket hyresintäkter. Av Nej, men vad det är är att den finansierar ju. Det är ju det du får. Liksom ja, du behöver en, en, bygga, bygga ett bolag och så belåna det där kalaset. Ja, så kan du få lite mer. Som privatperson också kan du göra det. Du kan ju belåna det ganska högt då. Vilket är... Nej, kika på det. Jag såg faktiskt att Onkel Tom skulle ut och kolla på en hyresfastighet. På, mm. Men det har haft flera i min bekantskapskrets som har levt det livet. Jag, jag tror att det är Utan att skapa någon jätteförmögenhet på det, som har de levt gott på det. Ja. Och de har sluppit arbeta, om det nu är det man vill göra. Så... så jag tycker i alla fall man ska kika på det. Ja, Oavsett var man det står. Du kanske själv i. kan bo i hyresfastigheten. Och, men det finns lite, jag, vet inte, jag tycker det är en bortglömd klassiker ja. för de som vill... Eh, 70-, 80-, 90-tal, då tror jag det var rätt vanligt bland människor som kände att de inte ville jobba, att helt enkelt ha och driva en hyresfastighet. Kanske. Men eh, sen kan det ju vara bra också att gilla sitt jobb. Så är det inte så farligt mm. att jobba. Nej. Absolut. För det är någonstans, personligen så har inte jag som högsta mål att få så mycket pengar så jag kan säga upp mig. För mig handlar pengar om tryggheten. Mm. Tryggheten att kunna säga upp mig om jag nu känner för det, eller byta jobb, ja. eller vara mer ledig. Mm. Ja, men så är det för mig också. Det, men, jag men jag... det är väldigt skönt att kunna byta jobb. Nu ska jag byta jobb i och för sig, göra äh, ganska liknande ja. saker. Men, men det är också skönt att känna att men jag, jag kan jobba på McDonalds. Liksom. Ja. Jag behöver ha en inkomst, men den behöver inte vara så stor. Och Det är jätteskönt. Det, ja, det är ju det som är tryggheten. Den, ja, det, är trygg. det är det som är det viktiga för mig. Eh, tryggheten också. Men om man då lever på den här portföljen och din trygghet helt och hållet baseras på värdet av din aktieportfölj och den faller. Mm. Ja, då fattar man ju hur mentalt jobbigt det kan vara. Ja. Så Det är därför jag också... Kul att folk följer den här FIRE-rörelsen. Ja. Oavsett är det ju bra att folk blir mer medvetna om sin konsumtion, för det är de underliggande parametrarna. Ja, absolut. Och det tror jag är det som är bra med alla de här bloggarna som skriver om det här. Jag tror det är rätt få ja. som väljer att bli så... Jag tycker generellt sett att de är bra Ex på att lyfta extrema. också. Extrema, men, men de lyfter bra grejer eh, och bra synpunkter. Och jag tror ingen trampar snett liksom av att följa dem. Så att, eh, men det, det är fascinerande. Det är ganska långt från hur jag väljer att leva mitt liv. Ja, eh, men Jag tycker också att de är bra på att förklara. Haken med det, just att leva på, på portföljen. Men jag tycker det är väl värt också det, att poängtera att det finns problem med det. Mm. Och jag, jag ser inte att alla kan göra det, för då har vi också systematiska brister. Det var väl inte det var ute och sa? Det ja, blir problem det i systemet om alla eh, bor och ute i skolan. Nånstans får det ju bidra också. Det är så. Skatten ska in. Ja. De är inte fria, för de utnyttjar välfärdssystemet. Barn går i skolan, eh, sjukvård... Exakt. Att... Men fatta vad mycket böcker man skulle kunna läsa om man var helt fri. Ja, vad hade du läst för bok? Då? Oh, jag hade läst jättemycket. Jag tänkte komma in på det, det var det Aha, här, med min röda det. tråd. Ja. För, för hela poängen med det här avsnittet var just hur vi vässar oss som investerare. Jag är ju en sån som läser ganska mycket. Mm. Jag läser både eh, böcker men också eh, rapporter och, och finansiell information. Ja. Men eh, jag lägger väldigt mycket fokus på att läsa böcker. Inte nödvändigtvis aktierelaterat. Nej. Jag tycker att man kan hitta mycket även utanför. Mm. Uh, beteendeekonomi blir mer och mer aktuellt. Där finns det mycket att hitta som är relevant för mitt sparande och uh, större penseldragen. Uh, läser du själv mycket? Ja, det gör jag. Det, det ligger liksom i jobbets natur att man läser mycket rapporter. Ja. och och den typen av... Jag kanske inte läser så. Ibland läser jag en annan bok. Finska krigsherrar Ja, det gör jag också. Men jag läser mycket böcker som inte handlar om ekonomi. Mm. Det gör jag. Och tycker att det där är ganska skönt att göra det. Jag läser även poesi ibland. Det är ju, kanske oh. man inte tror. Men jag tycker det är ganska kul. Just nu är jag inne på... Varför skulle man inte tro det? Jag vet inte. Har du inte den auran? Jag kanske inte har auran av att läsa poesi, men jag tycker det är ganska kul. Jag gillar det. Ja, oh, jag tycker att du har lite av den auran. Det är för att, eh, Mystisk. Poesi, poesi eh, tvingar en att eh, tänka. Liksom. Mm. Så, har du inte läst poesi, så börja med Tranströmer. Då. Eh, det är ju, han är ju, vann ju Nobelpriset i litteratur, svensk eh, poet Skriver väldigt bra, får dig att tänka. Mm. Men, men det handlar om... Poesi är kul. Själv just nu är jag insnöad på så här brittiska romantiker. Typ Lord Byron. Ah, okay. Det läser jag mycket. Det är ju intressant. Poesi är intressant för att det tvingar dig att börja tänka liksom, och reflektera och fundera. Och Det är det jag vill åt egentligen i, i poesin. Jag läser det inte för att det är vackert. Liksom. Jag läser den därför en den tvingar mig mm. att tänka och fundera. Och, och Det är det jag ständigt försöker att... Och det har med mitt jobb att göra också. Man vill alltid försöka... Man kan inte bara läsa och så drar man det vidare, utan du måste analysera det du läser och fundera igenom vad tror jag om det här. och Göra en analys och form av egna tankar. Och då, då tycker jag att poesi är kul att läsa, därför att det, det hjälper dig att hålla igång tankarbetet. Det är någonting väldigt mänskligt med det. Jag tänkte precis säga att eh, det har blivit någon form av skifte. Eh, poesi har ju betytt väldigt mycket under mänsklighetens historia. Mm. Det är så vi ofta har eh, berättat saker och information för varandra. Ja. Genom berättelser. Mm. Nu har vi ju gått ifrån det där. Det är få idag som kan säga... Eh, ett, det är få som memorerar poetiska verk. Ja. Memorerar texter. Ja. Du, du tänker inte be mig? Nej, nej. För jag tror att du har inte dem i huvudet. Nej. För vi behöver inte det idag, för vi kan ju läsa det i boken eller till och med så enkelt idag googla fram det. Vi behöver inte hålla den där informationen. Så Jag tror att det därför kan vara bra att påminna sig om det, att det är så vi under historiens gång har delgivit information genom berättelser. Och Vi har berättat om om och om igen och, och det säger någonting väldigt mänskligt om oss. Så att, men, och att vi inte glömmer av det helt och hållet när vi går in i en Google-era där allting bara är ett knapptryck ifrån. Det finns fördelar med det också, men vi får inte glömma av de liksom interna processerna. Att bevara kunskap och förstå det där. Absolut. Bearbeta det. Det är, väl det, jag bearbeta, komma absolut. Till. det är väl nyckeln, att bearbeta det man tar in. Exakt. Eh, annars är det inte värt det. Det är inte värt att lyssna på Sparpodden. eller eh, Det är inte värt för en journalist att ringa till mig men att inte bearbetat info och har en åsikt. Nej. Och det gäller även för alla eh, som lyssnar att själva bearbeta mm. den informationen de tar in. För Det är så lätt att man bara läser för läsandets skull. Absolut. Och så bara, liksom, Det landar inte, utan det liksom går in via ögonen och ut genom munnen. Mm. Men det fastnar aldrig där uppe. Så jag, jag försöker också reflektera mycket kring det jag läser. Och det är ja. därför Jag läser också väldigt mycket aktier -relaterat. Många mm. av de böckerna som är kring börs och finans. Bara för att jag tycker det är kul. Det är lite underhållningsvärde. Ja. Uh, men man får ju ett högre reflekterande värde av att läsa lite mer populärvetenskapligt. Mm. Eller... Populär psykologiskt. Absolut. Jag har äh, äh, också läst äh, senaste tiden läst Max Tegmark, äh, Mitt L universum. Liv 3.0. Ah, jag har inte kommit dit än. Oh, Du kommer gilla den. <här> ja. Den är ja. riktigt bra. Han är ju Där har vi en bokrekommendation. Det tar tid att läsa, just för att man måste bearbeta det som ja. sägs och skrivs. Men den är kul. Men vad, vad handlar den boken om? Det här måste han ju publicerat en bra bit innan. Ja, det är, det är liksom hans bestseller, tror jag, från där det startade, liksom. ja. Och Det handlar egentligen om... Vi kan ju förklara då. Max Tegmark, svensk. Fysiker. Fysiker. Princeton. E och har gjort massa e liksom så här klassisk fysisk fysikforskning, mm. men egentligen Den vill jobba med tenderar nästan mer åt det filosofiska hållet. Eh, och, och Det här är universum parallella universum eh, som man pratar mycket om. Han eh, och, och, försöker ge en bild av hur universum ser ut och hur den kanske tänkas se ut. Någonstans bottnar hans idéer kring att allting bara är matematik. Vilket är vilket eh, eh, Vad händer när man går ner från... Nu vet vi att det finns atomer och neutroner och sen kommer man ner på kvarkar. Men vad händer när vi gräver allt längre ner? Till slut kommer det bara vara en matematisk formel. 1 plus 1 plus 1 plus 1. Det är hans äh, tankar, men... men han är väldigt intressant. Ja. Men, men fysik åt det filosofiska hållet. Liv 3.0 är ju lite mer framåtblickande. Mm. Där spekulerar han ju lite i mänsklighetens framtid och hur den kommer att påverkas av dels hela den här robotrevolution, AI, big data. Ni har hört de här buzzwords ja. tusen gånger. Mm. Ja. På vilket sätt integreras de? Uh, kommer robotarna ta över eller blir vi cyborgs? Just det. Man kan redan nu argumentera för att vi är cyborgs. För du har din telefon alltid en armslängd ifrån. Just det. Och i har du i princip all information och koppling till alla andra människor. Så vi börjar redan bli halvt, halvt robotiserade. Mm. Uh, och hur det där kommer att utvecklas framåt. Yes. Otroligt spännande. Otroligt ja, jag ska spännande. Ta den. Han är väldigt intressant. Hade varit världens bästa gäst i podden. Eh, ja. Max Tegmark. Han är sponsrad av Elon Musk. Mm. De den har någon har... sån här think-think. Ja. Eh, think, ja, där de håller på och listar ut och framförallt. hans. Han är ju väldigt, väldigt mån om att vi måste reglera AI. Mm. För gör vi inte det, Just det så kommer den där kalaset att ja. spåra. Mm. Ja, jag ska läsa den. Eh, eh, så men, det är det de gör tillsammans? Han och Elon ja. Musk och många andra sådana här eh, brainchilds, mm. om man får kalla det för det. Men det, är, en bok, men det är en bok som provocerar mig eh, i tanken och, och får mig att eh, reflektera och, och kanske vrida och vända på saker. Och det Det är mm. kul. Men jag kan läsa. Ibland är det kul att bara läsa. För läsandets skull? Ja. Men Läser du mycket fiction? Eller ja, det gör non -fiction? Det. ja men jag gör det ibland. Eh, jag får känslan av att du läser mer Non-fiction? Ja, men det gör jag också ibland. Eh, absolut. Eh, bara för att... Du gör båda? Eh, John le Carré. Okay, ja. typ. eh... Jag är jättedålig på att läsa fiction. Mm. Jag läser det nästan uteslutande non-fiction. Jag tycker eh, jag behöver få mer och mer eh, grepp om varför det finns... Eh, finns mycket bra litterära verk som är fiction. Mm. Men uh, jag är så hungrig efter kunskap. Ja, det är Och du faktiskt. känns det naturligt? Så att, att du är girig efter kunskap. Jag är faktiskt <laughs> ja. girig. <laughs> ja, men jag har ett starkt behov, en stark drivkraft av att ansamla kunskap. Mm. Uh, nästan på en besatt nivå. Ja. Uh, <laughs> jag vet inte, men det är... Så länge det inte tar över mig. Så men det är väl därför aktiemarknaden då passar? Liksom. Ja, för det är, en, det är ett evigt svart hål. är loändlig, liksom. ja. Mm. Ja, Men man måste också våga blicka utanför det där. Mm. Men det är någonting härligt med kunskap. Mm. Det väger inte det så det. mycket. Det det. Och När man får en ny ett nytt infallsvinkel, då, då är det, det okej. Kunskap väger, kan ju väga enormt tungt. På vilket sätt då? Det, det, det gör ju också att man får större insikter mm. och man kan, man kan inse saker som kanske bara hade varit skönast att inte veta. kanske bara vara gott att bo i en stuga i skogen och inte veta någonting. <laughs> kanske. jag hade inte funderat så mycket på AI. Eller på ja, jag har inte nått den punkten än. Vi får väl se om jag når den punkten. <laughs> uh, men, du har potential att det bara, fuck it, jag ska... Jag drar ut i skogen. Du skulle kunna sitta ute i Boråsskogarna, leva där på råa djur och eh, bara läsa filosofi. Läsa filosofi. Faktiskt. Du har, har det. potentialen. <laughs> jag, har jag skulle det. inte bli förvånad. Nej, okay då. Ja, om tio år. Uh, och bara helt skäggig ja. och vithårig om ja. tio år. <laughs> ja. Sitter och läser ja. filosofi. Faktiskt. Det låter Såhär. som ingen, ingen mobil, ingenting. Nej. Och Bara helt fire. Och bara Financial springa i dina sådana tå, tåskor. tåskor i skogarna. Liksom. Ja, det någon slags mytisk väsen. Jag är ju en sån som hade gått bananas. om. Jag gillade ju de här Google Glass. Jag köpte aldrig sådana, men det här var ju glasögon där du kunde ha en liten dator. Nu börjar Aj, det här komma det. tillbaka. Jag följer ja. det. Otroligt intressant. Okay. Jag har en dröm av att kunna springa och läsa. Eller åtminstone gå och läsa. Jag har faktiskt en sån ja. uh, ambition. Ja. Men det är otroligt svårt. Jag läser ju väldigt mycket digitalt. Mm. Så jag är halvt där, men det är svårt att gå och läsa. Ja, det är svårt. Jag håller med. Uh, för du måste ju hela tiden böja huvudet. Mm. Tänk om man skulle kunna få in det på glasögon. Mm. Och sedan bara liksom rulla på. Det hade varit drömmen. Snyggt. Bara springa på plan, öppen mark, långt, långt, långt. Man kan jag inte lyssna då? Det är... Uh, men jag är mer för att läsa. Ja Det är jag också. Jag började fundera på om man skulle kombinera lyssna och läsa. Mm. Att totalt hjärntvätta mig själv med all information. Men det är, man får ha någon rimlig ja. nivå. Sjukt vad det här spårade. Ja, det spårade ut totalt. Äh, det gjorde det, men vi får göra så ibland. Ja. Jag tycker det, det är lite vi får göra vad vi vill. Jag har sagt upp mig. Jag säger vad jag vill. <laughs> vi får väl se om jag får fortsätta då. <laughs> ja. äh, vi skulle kanske ha ett helt avsnitt om bara litterära verk och bokrekommendationer, för det finns så mycket man kan anamma. Ja, det, ja, det. Men om vi ska skicka med oss någonting avslutande till lyssnarna. Eh, vara nyfikna. Det har vi ju båda dragit stor nytta av. Att mm. vara konstant nyfiken. Ja, ja. eh, läsa på mycket. Mm. Eh, läsa och Det måste inte vara böcker. Det kan ju mycket väl vara rapporter eller annan typ av information. Ja. Men se till att läsa och se till och att och bearbeta. Reflektera över det där. För annars, så, ja, som sagt, mycket läses idag som inte kommer ihåg. Och Vad är då syftet med att läsa i, från första början? Det var väl typ de två visdomarna vi han med. På en timme. På en timme. <laughs> ja. äh, men de är otroligt viktiga, tror jag. Ja, absolut. Och Jag hoppas att eh, ni som eh, lyssnar blir lite sugna på att läsa. Skicka gärna in lite bra eh, litteraturtips. Ja, gärna. Boktips? Det måste finnas massor med bra tips ute. Släng det under hashtag Sparpodden på Twitter eller i gruppen hashtag Sparpodden på eh, och Det måste inte vara som sagt begränsat till aktielitteratur. Utan, eh, ja, gärna någon eh, bra eh, poet ja. får ni gärna skicka. faktiskt. finns ju lite värmländska sådana. Det gör det. Läser du dem? Jag köpte min kärlek för pengar, för mig fanns sig annat att få. Nils <laughs> Felin det är, jag tror att det är det bästa avslutet på en sparpodd någonsin. Ja. Stort tack Jocke. Vi ses och hörs igen nästa vecka.